Okej, hej, välkommen till en ny video. Så var det. Det här är dagen efter själva videos nu. Jag spelade in när jag skulle börja på Forsbergs-PC:n. Även Forsberg, de släppte den SPC-pan. När jag såg för... Ja, men det var typ några minuter jag pratade då. Och det har bara försvunnit helt. Och första SPC:n på den har försvunnit helt. Men i alla fall, grejen var att igår när jag kom in på... Jag gick in på Footbin så här, kollade vad de har släppt. För jag kunde inte spela då. Och bara så, Forsberg. Blev så här hypad och så här. Ja, Forsberg kanske inte har världens bästa kort. Men han är svensk. Han är ju svensk så man måste göra honom. Så nu har jag Forsberg la ut och nu kommer jag bara visa när jag gör honom, tänker jag. För visa när jag gjorde den sista SPC:n på honom. Men... Ja, jag lirade faktiskt en match med honom. Jag tyckte han var ganska bra, men i alla fall. Så nu undrar varför jag bara går in och snackar en massa annat och in och visar hur man skulle kunna med laget. Bara så ni vet att jag började på hans SPC, men det blev. Va? Har Gunnar Bry fått en SPC? Eller fått en veckans lag? Jag tror inte han fick. Jag trodde... Ja, han fick. Eller jag såg inte att han hade fått. Och att han inte ett bra kort. Ja, här är Simon Ricket i alla fall. Jean Felix är den man vill ha. Men i alla fall chatten. Eller varför säger chatten? Men i alla fall. I alla fall. Ja. Just jag har inte ens fått min FGS-byten. Jag hade inte fått min palett. Jag kollade hela streamen. Jaha, oj. Det tar jättelång tid när man får nästa palett. Innan man får många... Alltså, det tar ju svinlång tid. Ja, i alla fall. Ja. Och nu blev det stelt och det hände ingenting. Men det är alltid bra med video när man mjölkar lite. Ja, där är vi tillbaka i alla fall. Jag har kastat upp den här specien. Och som ni ser så är det, ja, det är ganska mycket mina fodder jag skickar in. Men jag tycker samtidigt att ja, det kan lika gärna vara bra. Alltså det är bra att förbereda inför Icon specierna. Men som ni ser jag ganska mycket. Och alla spelare går ändå inte för något. Så det kan vara bra att skicka in dem så länge innan jag börjar packa mer saker. Och ja, i alla fall. Så ja, det är ganska mycket Premier League. Jag har så många 82 år kvar. Men oh shit, mycket 82 jag hade. Men jag tycker det här blir bra. Det var det som passade bra. Ja, Sylen är det jag behöver köpa utan ja. Det är nästan lite synd att jag blir av med ganska mycket walkouts, men ja, jag hade kanske kunnat lämna in tre stegen och samtidigt i så fall bli av med både Di Maria och vad heter det, Sommer, men alltså ja, vänta, vi ska se, skulle det här funka egentligen? Kolla, ja, det är sant alltså, för jag använder aldrig tre stegen i mitt lag ändå. Ja, jag tycker inte att stegen heller är särskilt jättebra i mål. Så det kan vara så här man gör istället för att då sänka betyget. Det var ju smart idé med mig alltså. Vänta, vi är så här. Okej, jag är 83. Jag vill se vad är ratingkravet för att det här då. Men det är precis så jag kan göra. Vänta, jag ska kolla vad jag gör så här. Ja, jag fick det precis som det ska vara egentligen. Och vänta här. Ja, det går nog inte att sänka mer. Det här blev bättre faktiskt. Då sparade jag två fodders. Till stegen är untradeable. Jag använder aldrig till stegen. Och istället så sparade jag både Di Maria och Sommer. Så jag tycker det här blev en ganska bra lösning. Jag kanske tycker jag är dum i huvudet. Men jag använder aldrig till stegen. Och jag tycker inte ens att han är särskilt jättebra. För att jag har ändrat ganska mycket mitt lag. Sen senaste weekendiget. För jag skaffade ju Mukiele. Objektiv och ja, han gick rakt in i mitt loj. Sådär, där är skåden kvar. Det kanske sitter lite att behöva lägga in till stegen, men jag tycker att det här blir bra alternativ. Och innan ni tänker att jag är dum, men ni kan fortfarande tänka så. Oj, min hals. Men då vill jag att ni ska komma ihåg att andet är jag tycker inte att han är jättebra till stegen. Ja. Va? Blev det ingen walkout? På honom? Får man inte se en walkout? Ja, ni är i alla fall riktigt fint, men Sven är där i laget, Forsberg, och tänker, vi kan bygga ihop ett lag med honom. Jag ska bara öppna det där packet, så det var inget bra, men... Ja. Men innan ni säger att jag är... Så jag tycker det är bra också att kunna... Men då har jag fler fodders också, jag tror att det kommer vinna i lejden, och ja. Och sen om jag skulle bli till steget, det är bara att köpa honom, men jag tror att jag hellre skulle köpa Kurt och... Men jag kan visa av anledningen, en stor anledning att jag inte spelar med till stegen, det är för att jag har ett helt annat lag. Jag tycker det kan vara skönt just nu att fylla på en massa folders inför nyckelmatcher, 2-playpacks och sånt där. Så. och jag har hört att ganska många jag har sett har börjat förbereda packs inför Totti. Jag är en sån person som... jag fick en objekt i det. Jag orkar liksom inte... Alltså jag fattar inte man kan orka göra det, men...
I alla fall, jag frågar till er, har ni börjat spara Paxitotti? Och om ni inte gjort det, kommer ni göra det eller, och i så fall när? Jag kommer säkert börja spara Paxitotti, men inte än. Okej, vi får se hur vi gör med Forsberg. Men kolla här. Så här ser en annan att jag inte har tre stegen. Och just det, nu blir ju ratingen. Jag tänkte inte på det att ratingen blev helt nu. Typ ratingen. Det skulle jag tänkt på innan. Men i alla fall, för jag vill 85 i betyg för den här objektiven. Men i alla fall, så nu ser vi Forsberg. Och det man skulle kunna göra. Alltså alla är riktigt bra. Men det man skulle kunna göra. Vänta, man gör så här bara. Men man gör typ, man bygger typ in, man kanske ut Bale, för jag vill kanske Forsberg skulle ändå spela Cam för mig i en 4-2-2. Och sen så det är det här alltså. För jag tycker, eller vänta, jag måste här. Kolla, ja men kolla så här gör man. Då skulle man kunna göra så här, Son på vänster mitt, för jag spelar redan någon som 7 kemi, alltså Son är så sjukt bra på detta spel. Ja, jag spelar han på 7-kemi redan, så jag kan lika gärna lira han där. Och sen så kan jag bara skicka upp Allan här. Och så spelar jag Forsberg här. Bale var jag blev överraskad av. Och jag tror kanske att jag kanske vill spela honom. Men jag kanske ska ge Forsberg en chans i jag ska testa honom i någon match, tror jag. Men så skulle man kunna bygga. Och just det, jag kan ju bygga ihop honom med Douglas Costa. Ja. Och sen man hade kunnat, egentligen när jag la ut nu, så hade man kunnat ta stegen utan att kemin blir förstörd. Ja. Det skulle jag tänkt på. Men oavsett. Det här tycker jag blir bra. Säg vad ni tycker jag borde göra. Men jag tycker Forsberg är. Han skort sig bra ut. Det är pacen. Som är cons. Eller vet du det. Sådana här dåliga grejer. Och jag kommer. Jag kommer att lira. Jag kommer säkert inte ha honom så länge. Men jag tycker det är kul kort att ha. Jag kommer inte lämna in en SPC. Utan jag kommer säkert spela med honom. Och om jag inte har honom i laget så kommer jag ha en så supersub i alla fall. Ja. Men det var allt för denna video. Kommentera om ni gjort Forsberg om ni tycker han är bra. Lämna en like. Följ min Twitch. Ja, nu promotar jag allt. Men följ min Twitch och Instagram. Instagram är Emil Appman i ett ord. Ja, Twitter också. Emil Appman i ett ord. Så ja, jag tycker ni bara borde följa allt. Och ja, för att jag vet att jag alltid promotar min Twitch. Men om ni kollar så här långt, snälla följ min Twitch. För det om ni tycker att jag kanske inte lägger ut övrigt mycket på min YouTube-kanal. Men alltså det mesta av mina saker som händer, alltså om ni vill följa mycket av en resa, så är det på Twitch. För det är där ni kan vara med och påverka lagen mycket mer. Ni är med och öppnar mer packs. Ja men ni får integrera mig på ett annat sätt. Integrera, så ja men ni fattar. Så vi ses i nästa video i alla fall. Ha det bra.